Yes, nu är det alltså Omanovic Production Vlog going on. Vi har fått ett paket som vi inte vet vad det är för någonting. Vi har inte beställt någonting, så... Oh, snap! Det är från TT, Nyhetsbyrån. Fan vad fint. Det verkar som att vår film... Det blev liksom aldrig riktigt av. Har gjort bra ifrån sig och de är nöjda. Vi är också väldigt nöjda. Men det här är ju skitkul. Ska vi ta kort då? Vill du ta kort med mobilen? Ja, så är det att jobba på Manovich Production. Varje dag kommer det paket. Varje dag är det någon som vill tacka för någonting. Här ska jag tas kort. Okej, nu ska jag öppna. Nu händer det, Ja, vi har ett kort. Stort tack för en väldigt bra film. Till vår kampanj. Grymt jobbat. Grymt bra jobbat. Inte bara grymt. Grymt bra jobbat. Ja, tack. Vad roligt. God jul och gott nytt år. Och visa oss kortet. Bam! TT, Nyhetsbyrån. Det här var dagens bästa. Ja. Här har vi deras egna kläder. Är det mini sådana här? Är det mint? Nej, men det är... Det är yoghurt. Det är yoghurt. Riktigt sport. Oj, kolla hur mycket godis det är. Julen kommer tidigt till Omanovich Production. Vi kör en dumle nu. De har alltså budat över ett paket till oss för att tacka för ett bra jobb. Det uppskattas extremt mycket.